heter Frida Modén Treichel och jag är 25 år. Jag jobbar som professionell musikalartist. Har gått här på DR gymnasiet. Jag går teaterhögskolan i Göteborg. Gick ut därifrån 2008. Och sen dess så har jag jobbat på olika teatrar runt om i Sverige och även i Köpenhamn och gjort roller. Jakten på Julia var ett talangtävling, det fula ordet. Vi tävlade om att vinna rollen som Julia i en ny musikal som heter Romeo och Julia, byggd på Shakespeares pjäs Romeo och Julia. Då skulle Romeo spelas av Måns Zelmerlöw och först var det typ 1000 tjejer och så fick man skicka in och så var det uttagningar och sådär. Och sen så fick vi åka på något som heter en Julia-skola. Det var jättekul, 5 dagar, helt galet. Och sen så blev det då live sändningar när vi var 10 stycken. Så kunde man åka ut varje gång och sen så kom jag till final och så kom jag 2. Tyvärr. Det var seriöst, det var SVT. Det var musikal och det är mitt yrke. Så att det var inte bara så här Idol, för det skulle jag inte vilja säga. Inget ont om Idol, men det är inte för mig. Plus att jag kände att det finns en roll i en musikal som heter Wicked, som kommer komma någon gång till Sverige. Och det är min drömroll. Hon heter Elphaba. För att få den rollen så tror jag inte att man kan vara helt okänd. Så då tänkte jag att om jag är med i Jakten på Julia så ser lite folk mig. Och då har jag större chans att få rollen. Så allt var väldigt uttänkt. Man behövde bearbeta vad man var med om. Det gick så fort där. Men jag har mest gjort konserter. Och ikväll ska jag göra en konsert här. Spelat in lite Melodifestivalbidrag. Men det vet man ju inget om än. Ja, lite sådana saker. Och föreläser gör jag också på musikhögskolor om hur det är att ha ADHD och spela valthorn som jag gjorde i 10 år. Så jag och min före detta valthornslärare Ann-Marie Vangin som jobbar på det gymnasiet, vi åker runt och föreläser. Det har de verkligen, jag fick en jättebra grund på det här gymnasiet. Birgitta Spets hade jag i sång, hon var väldigt bra sånglärare. Hon satte press på mig i 2an, kom ihåg, och sa så här: Fria, du har nästan ingen teknik. Då får du bara VG, så då övade jag som en galning. Så sen så blev det MVG till slut i alla fall. Så att det var en väldigt bra skola. Jag kommer ihåg när lärarna hade slängt ut möblerna i uppehållsrummet på Kristinaskolan. För de var så, vi misskötte dem, tyckte de. Och jag blev så jävla förbannad. Så jag gick ner till containern och bar upp en fåtölj igen. Och så sprang jag upp till Bertil Werthén och skällde ut honom. Men sen köpte vi nya istället på Myrorna. Hösten fortsätter som frilans med konserter och föreläsningar. Men i januari så börjar jag på Stockholms stadsteater. Jag har fått ett årskontrakt där. Så jag ska vara med i Hair till våren och Spring Awakening till hösten. 2 olika musikaler. Jag vill jobba på Broadway. Jag skulle vilja släppa en skiva. Ja, Elphaba då. Det är ju som sagt Wicked. Det är numret. I've been so lucky. I am the girl with red brown hair. I wanna see.